De är iväg, galopp för två Santis, Millpond, galopp i starten även för fem Radio Gaga. Snabbast ut, nummer 6, Boo Diddley, längre ut laddas 8, Lamona Holleryd. 8, Lamona Holleryd, snabbast den första biten, tar hand om täten, följd av nummer 6, Boo Diddley. Kommer ut. Diskvalificerad häst nummer 2, Exantis Millpond, Johanna Lind. Nummer 7, Artico Sack, positionen som etta i andra spår. Där bakom följer ett First Love ML och tre Tracy's Princess. 500 meter, kilometertiden har gått undan. Första fem, vi inleder på kilometertiden 1.11. Galopper för tre Tracy's Princess. Längre ner, nummer 10, BVT Devil. Följer som fjärde femte, längre ner fyra, Shut Up and Dance. Liten lucka till 11, Mercedes. 14, Robin Kronos. Därefter har vi ytterligare lucka till 9 Bear My Dream som invändigt om sig har 12 foto. Ur svängen 8 Lamona håller i det framme i dryga längdens ledning när vi kommer upp för att passera 1000 meter. Kommer till 1000 meters passering där. En 11,5. Bra tempo på tillställningen. 8 Lamona håller i leder med nummer 7 Artico Sack på utsidan. Det bakom nummer 10, BVT Devil. Tredje ytter, 4, Shut Up and Dance. Vi har invändigt läge nummer 6, Boo Diddley. 1, First Love ML, 4 som följer som 3 på innen. Det är läget ut på den sista bort i långsidan. Det var stentufft tempo på tillställningen. Där framme, 8, Lamona Holleryd. Som drar på där framme. På gång då också nummer 10, BVT Devil som arbetas upp som tredje. Längre ner provar 4, Shut Up and Dance nu som fjärde. Provar också gör 11, Mercedes. In i sista svängen ska hon hålla hela vägen 8. Lamona håller ut sig tufft ut nu när 10 BVT Devil finns på utsidan här mitten av den sista svängen. Följdade bakom av nummer 4, Shut Up and Dance och 11, Mercedes. Det är 10 BVT Devil som leder vid upploppets början. 4 Shut Up and Dance som kommer upp på utsidan längre ut 11 Mercedes. 3 hästar i stort sett i bredd. 4 Shut Up and Dance med ett övertag. Då kommer Mercedes den sista biten. 4 Shut Up and Dance. Här kommer 11 Mercedes. Provar att gå i närkamp den sista biten i mål. Men vi har nummer 4 Shut Up and Dance. Resultat, loppet 3, V4, 3, lunchdubben 1, E30-final. Här segrade nummer 4, Shut Up and Dance och Oscar Florhed. 2, nummer 11, Mercedes och 3, nummer 6, Boo Diddley. Ordningsföljden 4, 11 och 6. Shut Up and Dance är uppförd av Thomas Lundström och ägs av Quickstart HB. Robert Dunner tränar, Oscar Florhed körde till segern. Segertiden 12.06. Oh, don't you dare look back, just keep